I Sveriges mästerkock tävlar amatörer om en kvarts miljon kronor och chansen att uppfylla sina drömmar. Min dröm är att jag ska få öppna en egen restaurang uppe i Malmberget. Som inte innehar bara pizza och dylikt utan vanlig god mat. Om du platsar eller inte avgör tre erfarna herrar som alla redan är hyllade och prisbelönade mästerkockar. Den där tallriken kan inte rädda Gällivare. Du kan inte öppna krog där uppe, en sån tallrik. Vi vet vad det är som funkar. Vi vet också vad som är skräp. Du behöver ens en gång inte gå fram. Du ser redan härifrån att den här är ju kört. Jag såg det där på vagnen. Såg att det var klart. Jag såg det runt innan han kom. Jag såg det innan han faktiskt förra året såg jag. Igår började de sin jakt på matlagningstalanger i Stockholm. Så är det. Och Helsingborg. Och även om inte alla höll måttet. Hela presentationen, det är som på dagis. Så var det många som lyckades imponera på juryn. Bravo, bellissimo, fantastico. Tack så mycket. Idag fortsätter jakten på Sveriges nästa mästerkock. Och vi börjar här i Umeå. It's my time, it's my life, I can do what I like. Jag experimenterar mycket med mat. Sen om det är bra eller dåligt, det kan inte jag avgöra. Ibland så blir det ju faktiskt ganska äckligt. Men jag är väl inte sämre eller bättre än någon annan som ställer upp här. Antagligen sämre. Men jag tror att jag kan laga mat. Och kan jag inte det så tycker jag i alla fall att det är roligt. Att få träffa juryn är ju hur nervös som helst. Men det kommer gå bra, tror jag. För makarna sitter nog. Det blir bra. Självklart kommer jag få ett förkläde. Det är därför jag är här. Mina chanser är ju väldigt goda. För att jag lagar mat varje dag. Alltså, ska man laga mat så ska det vara en god mat. Det är ju mitt motto. Jag hoppas ju att juryn kommer älska min mat. Jag hoppas att jag får gå hela vägen. Det hade ju varit underbart. Jag ska bjuda er på en renskav. Eller en vildskav kan man säga att det är. Det är med ren, älg och hjort. Och så är det egen potatismos med parmesan. Tycker du att det här är en rätt som representerar dig? Det tycker jag. Vad är tanken med citronen på? Ja, garnering. Tack så mycket. Tackar. Förutom den här citronen som jag inte begriper mig riktigt på, så är det, smakerna är där tycker jag. Sen att det var oerhört klantigt och fult upplagd. Det struntar jag i, för då hade smakerna. Du är vidare för mig med glädje. Tack så mycket. Jag kan säga så här, jag håller delvis med Per. Att rätten där är inte så pjåkig. Men att komma och göra en sån här presentation som du har gjort. Absolut inte. Jag kommer att säga nej till detta. Det blir ett nej för mig också. Då var det slutvisslat, sa lappen och skar av sig överläppen. Ja, det är lugnt. I alla fall. Tack så bra. Tackar. Tack så bra. Tack. Hej. Hej. Just nu känns det ju... Ja, sådär. Jag är glad att Moberg tyckte det var gott. Det är ju min idol. Så. Maten är det som hela tiden jag har kommit tillbaka med. Jag har provat tusen saker genom livet. Men mat har alltid funnits där hela tiden. Och det är väl det. Jag är trög.
Ja, det har tagit lång tid att fatta att det är mat jag brinner för, men det är verkligen så. Hur nördigt är inte det här på en skala? Jag jobbar som datatekniker och jag har jobbat med datorer ända sedan jag var tillräckligt stor för att hålla i dem. Det har även det varit en passion för mig, så jag antar att jag har väldigt lätt för att snöa in på saker och ting. Jag har precis fyllt 41. Och jag kan säga det att 20- och 30-årskriser hade ingen, jag kände ingenting utav det. Här då med 40-årskrisen så känner jag allt jag velat gjort, allt jag hade förväntat mig att jag skulle göra. Det blev lite mer bråttom nu. Jag har under många år gjort vad som förväntas. Jag följer Svenssonmallen 2,4. Och nu vill jag göra vad jag vill. Matlagning ger mig en möjlighet att verkligen explodera i kreativitet. Och det är det jag söker efter just nu i mitt livet. Yes! Hej! Hej! Välkommen! Tack! Vad heter du? Jag heter Mats. 41 år. Det ni ser på huvudet är en pågående 40-årskris galopperande. Jag ska servera er en risotto idag. Och eftersom ni ser att jag kanske inte har helt svenskt ursprung, så måste jag göra vad jag kan för att försöka att lägga in lite grann ifrån mitt ursprung också då. Så jag har valt att göra en risotto med det svenskaste vi har, kantareller, och två kinesiska svampar, torkad shiitake och någonting som heter trädöron. Risotto är en italiensk rätt. Det är när du började prata om risotto och ditt icke helt svenska ursprung, så tänkte jag att du ser fan inte ut som en italienare. Ja, men vadå? Om jag solar lite mer och spänner bröstmusklerna, skulle jag inte kunna passera för italienare. En och revolver, sen är det ju klart. Men du har ju Milans färger i huvudet i alla fall. Svart och rött, det är perfekt. Eller hur? Varsågod, mina herrar. Tack. Tycker du att en risotto ska vara så här fast? Nej, det var lite grann under nerven. Hemskt ledsen, men jag körde lite safe där för att kunna presentera den snyggt för er. Så här är det. Presentationen tycker jag var bra. Serverad på ett nytt sätt. På ett egentligen omöjligt sätt för att vara en risotto. Risotto för mig ska vara krämigare. Krämig, tunn, fin. Som helst ska bara ätas med en elegant sked. Så. Ja. Om man ser till risotton som du har gjort då, så jäkligt god alltså. Det finns en kärna kvar i riset, bra svampsmak, god ostsmak. Jag tror att med lite vägledning så kommer du kunna bli jävligt duktig. Så att jag ser fram emot att få vara en av dem som ska vägleda dig. Så jag kommer säga ja. Allt jag tänkte säga sa Marcus. Du går vidare. Yes. Tack så mycket. Det betyder oerhört mycket för mig. Och jag ska inte göra det besviken. Jag ska ta mig hela vägen. Det är bara att gratulera. Det är helt makalöst. Och en av de fräckaste grejerna var med om på 20 år. Det är ett lyckorus. Alltså, jag kände samma då jag fick mina två döttrar och då jag gifte mig. Men det var ju några år sedan nu och jag trodde inte jag kunde känna så här längre. I Sveriges mästerkock efter pausen. Det är en tjuvjägartallrik. Det är liksom finalnivå på dig. Uttagningarna till Sveriges mästerkock är i full gång här i Umeå. Och medans nästa deltagare gör sig redo så väntar juryn tålmodigt. Jag skulle vilja få gå fram och slänga bestick alla Per Morberg. Ja, men gör det då. Kan inte få göra det. Ja, den som jag tycker bäst i juryn är naturligtvis Per Morberg.
Han är ju en av landets största skådespelare, naturligtvis. Säger han själv i alla fall. Och sen har han de här härliga gesterna framme då, när han vräker sig över bordet. Den som är absolut bäst i juryn är ju Leif. Det finns ju ingen som visar alla deltagare sån respekt genom att ta dem i handen. Allihopa hälsar. Hej, Leif. Jenny. Hur fan vad bra han är. Hej, Leif. Det är bra. Marcus är ju i särklass den bästa i juryn. Spännande. Ja, det är spännande. Ja, just det. Spännande. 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 Han är tung, Marcus. Fast han väger bara 25 kilo. Spännande. Spännande. Jättespännande. Fan vad roligt. Fan varmt det. Ja. Det jag lagar här idag, det kallas en piperad. Det är en baskisk, franska baskens, en bonrätt helt enkelt. Det är en enkel vegetarisk rätt som vilken gorilla som helst kan göra. Och för att piffa upp det lite grann har jag häftigt lite vitlöksoliver. För jag tycker det kan bli lite så här smaklöst trots, va? Åh, vad bra. Åh. Och så håller jag på att göra tre olika färgade omeletter här. En grön, en röd och en ofärgad. Det ska representera den baskiska flaggan. Ja. Jag har antagligen äldst här. Och why not? Varför ska inte en gammal vegetarisk tant kunna gå vidare i Sveriges mästerkost? Hint, hint. Den här rätten kan man äta kall också. Anledningen att jag är här, det är för att jag vill att ni ska bedöma min matlagning. Och jag äter inte kött. Så jag har valt att göra en vegetarisk rätt med de ingredienser man har i en piperad då. Men kan du laga bra kötträtter då? Ja, tror jag. Kan jag. Ja. Inte för att jag vill skryta, men jag är ganska bra på att laga mat tycker jag. Tack så. Tack. Dina ögon ser ut som turkoser mot det där halsbandet. Ja, just det. Mm. Så söt så. Thank you very much. Tack så mycket. Jag ska vara väldigt kort, rak och tydlig. Mm. Det där är ingen rätt som håller i Sveriges mästerkock. Right. Tack. Tack för att du kom. Jag fick ingen förkläde. Fast hon tyckte det var gott. Och så hette han Mannerheim. Nej, hette han. Mannestål. Han sa ja. Det var det. Tack ska ni ha. Jag heter Lina Nordström. Kommer från Arjeplog. Fast jag har mitt hjärta i Storforsen, Vidsel egentligen. Just nu så är jag ganska nervös. Det är mycket som ska klaffa här på slutet. Men jag tror att det ska ordna sig. Jag ska laga en älgkalvfilé. Som jag serverar med en puré på jordärtskocka och mandelpotatis. Som jag smaksätter med lite getost. Till det blir det en rödvinsbalsamikosås. Och smörstekt goliatmusseron. Du är flink i dina rörelser. Det märks att du lagar mycket mat. Lite stökig idag, men... Inte så konstigt när man ska upp och uppträda så här. Precis.
Tack, tack. Tack själv. Lina. Ja. Nu ska jag säga till dig. Mm. Du är en matlagerska i vardande. Det finns så mycket smaker och krispet. Köttet var det godaste jag ätit idag. Det vill man se igen. För mig går det vidare direkt. Jag måste säga att jag tror att du inte vet om hur jävla bra du är egentligen. För att jag känner direkt att jag, det är liksom finalnivå på dig. Du kan gå så jäkla långt i den här tävlingen. Så ligg i, var ödmjuk, ta till dig av allt vi säger. Det här kommer bli så jävla bra för din del. Stort tusen grattis. Tack. Skitskönt är det. Jag är superglad. Det här är jätteroligt. Jättekul att få bli bedömd av sådana som verkligen kan erkänt laga mat. Jag gick vidare. Ja, jag gick vidare. Hurra! Det var ju skitbra. Man ser ju för fan. Alltså, det var ju bäst idag hittills. Kanske bästa tävlingen hittills. Ja. Nej, hon har någonting speciellt. Det såg man direkt. Det var supergott, verkligen. Så att jag har höga förväntningar på henne. Den här älgen, den har pappa skjutit. Och då var jag med. Jag skjuter också älg, men den här är faktiskt pappas. En dröm jag har, det skulle vara att göra en kokbok med 101 recept på älg. Och så har man med massa snygga bilder på älgjakten och roliga älgjaktshistorier. Det skulle vara skitkul. Jag har jagat ända sedan jag var egentligen riktigt liten. Pappa tog med mig ut och stoppade mig i ryggsäcken. Tillsammans med alla riper som han sköt. Så där började väl som intresset. Och sen tog jag jägarexamen när jag var 15. Och sen, jag menar, jakt. Det kan ju inte bli bättre. Man är ute i skogen, det är all spänning. Och har man tur så har man ju med sig någonting riktigt gott som man kan laga till sen. Min styrka när det gäller matlagning, det är att få ihop smaker. Det behöver inte vara så komplicerat, men bara hitta den där rätta touchen. Och det, dit kommer jag alltid. Vad ska du bjuda oss på då? Det här, det är en tjuvjägartallrik. Tjuvjägartallrik? Jajamensan. Den här klassiker? Ja, precis. Det är den som vi kör hemma. Varsågod och smaka. Tack, tack. Du gillar ju kött så. Visst gör du det? Ja, jag tycker om allt som är vällagat. Ja. Vad bra. Vad tror du vi kommer säga nu? Jag tror att ni kommer säga att ni tycker det var gott. Och att ni tycker det var spännande. Och lite eget. Och att ni gillar mig. Jag tyckte att det var gott. Det var lite spännande. Jag gillar dig. Woho! Jag säger ja. Woho! En. Jag gillar dig. Jag gillar inte din mat. Alls. Nej. Okej. Okay. Tyvärr. Det var jättetråkigt att du känner så. Mm. Mm. Jag ska göra plågan väldigt kort. Ja. För mig går du vidare. Woho! Åh, fan, ni är bra! Ni är bäst! Jag är lite bra jag också. Fan, vad ni är fina! Alltså, det känns helt underbart. Jag menar, nu är jag med i tävlingen. Nu är det bara satsa, köra och dominera. Kör Är det din mage som frågar? Ja. Det var som en utombordare.
Det gör ingenting. Modigt gjort att bjuda tre kockar på kalvlever. Jag älskar den där typen av mat, så att för mig så är du klart vidare. Jag säger ja. Gör du det? Jag kommer också säga ja. Tack. Jag blir glad. Tack så mycket. Välkommen. Kul. Tack. Tack, så fram emot. Tack så mycket. Umeå har sagt sitt och sju norrlänningar får följa med till slutkvalet i Gävle. Det känns helt, det går som inte att beskriva. Det känns, jag fattar inte riktigt hit än. Det är bara en bubblande känsla ända ner från tårna upp till hjärtat. Efter pausen fortsätter juryn att leta talanger i Göteborg. Det är jättebra igår kväll alltså. Det är bindgarn här också. Oj. Det blir en party i munnen kan man säga. Det är katastrof. Det är det. Ja, det är katastrof. Audition-turnén i Sveriges mästerkock har kommit till slutstationen. Och nu vill Göteborgs alla amatörkockar ta chansen att uppfylla sina drömmar. Jag är här idag för att jag vill visa att jag kan laga mat och att jag är grym på det. Ja, drömmen med det här är att få göra en egen kokbok, sätta mitt namn på. Jag är här för att jag älskar att laga mat. Jag är här för att jag tycker att det blir kul att tävla. Jag är här för att jag ser det som en chans att kanske få in en fot i branschen eller få en jävligt kul äventyr. Ja, jag ser nog mest fram emot att träffa Per Moberg. Förra året så hade vi ju två riktiga kanoner härifrån som sen stod i final faktiskt, så att i år förväntar jag mig detsamma. Heter Per Järn. Är ganska nördig faktiskt. Sysslar med det mesta som är nördig. Kollar på film, spelar tv-spel, dataspel, rollspel, brädspel, live, allting sånt liksom. Det är väl i stort sett det jag gör. En nörd på heltid. Nästan. Så vi känner varandra genom hobbyn. Levande rollspel eller andra sådana spel. Så man träffats och fattat tycke för varandra. Jag attackerar röfven. Röfvarna. Alltså min kärlek till mat är lite svårt att beskriva. Det börjar som en del att överleva. Man blir trött på mammas kans och snabb makaroner. Sen så lärde man sig en rätt i taget liksom. Sen så ja, fick man ju utveckla det genom YouTube och kokböcker och tv-program och släktingar och sånt där. Skål för Pers goda mat! Ja. Skål! Jag skålar också för den. Ja, alltså jag är ganska säker på att jag har de kunskap som krävs för det här. Jag har ganska bred kunskapsbas, men det finns några såna här luckor i min kunskap. Så länge man inte går på dem så har jag ganska stora chanser. Det är lampfärs då i botten. Lite så varm platta. Rånung? Japp. Lite mycket honung kanske. Vad är det för nötter då? Där, då? Pistagenötter. Oh. Just så att man får en liksom crunchigt i. Doftar saffran ända bort till domarboset, hör du på att säga. Mm. Tack. Ja, det var väldigt mycket olika smaker. Jag tyckte det var lite för mycket saffran i såsen. Tar över lite. Mm. Och kanske lite mycket grädde i också, så att det blev väldigt, väldigt påtagligt och kanske tar ut lite av det andra. Mm. I övrigt så tyckte jag det var kanongott, verkligen. Jag skulle kunna äta upp allting faktiskt. Peta undan lite av såsen, men jag skulle kunna äta upp all bulgur och
färsbiffarna. Så att för mig så ska det självklart gå vidare. Så jag kommer säga ja. Tackar. Om du hade börjat i krogsvängen kanske, som jag gjorde i 12-13 års åldern, och diska. Sen gått restaurangskolan så hade vi haft en liten matkonstnär. Man känner att det finns en värme och en omsorg, en naturlig begåvning som är fullständigt oslipad. Det ska vi nog jäklar se till att den blir. Tack. Det är självklart vidare. Jag säger ja så det skriker om det. Tack som fan. Får man svära? Får man göra? Tack som fan i så fall. Lycka till, vi ses. Tack. Vänta då, det här betyder att jag har gått vidare. Det är jag glad för, eller? Jo, ja. Alltså det känns väldigt omtumlande. Shit. Jag har sökt till Svenska Mästerkock för att jag älskar matlagning och jag ska visa hur det verkligen ska gå till. När man såg förra säsongen så blev jag lite frustrerad över hur dåligt standarden var på allting. Så jag ska visa hur det på riktigt ska gå till. I vardagen så brukar jag mest göra då vegetarisk kost eftersom jag själv är vegetarian. Jag själv tycker väl att jag är väldigt bra för att inte ha någon kockutbildning eller ha jobbat som kock eller så. Så jag är bäst. Jag ska göra en öppen vegetarisk lasagne med gröna linser. Och med öppen så betyder det att den inte är ugnsgratinerad. Det kommer gå skitbra in hos djuren. Ingen tvekan om den saken. Jag har en vinnande rätt, helt enkelt. Den är god och ser väldigt snygg ut också. Det här gick jättebra igår kväll alltså. Det känns inte som att det är tillräckligt med mjöl i degen, va? Den var väldigt fin, men det är kokningen nu som blev. Mm. Har du fäst det här? Eller? Ja, precis. Det är, det är lite mjölklumpar också, eller? Ja, jag hade tänkt göra en bechamel, men jag glömde smöret hemma. Jag vet inte riktigt var jag ska börja. Jag vet inte hur jag ska sluta heller. Det där håller absolut inte i den här tävlingen. Man måste vara på en mycket, mycket högre nivå. Matlagningsmässigt, kunskapsmässigt, smakmässigt. Så jag kommer säga nej. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue sky. Nej, det håller inte. Jag håller nästa gång. Ja. Känns bra i alla fall. Det var bara en skojig grej. Det gick inte alls som igår kväll när jag gjorde det själv hemma. Och sen så tyckte de att det var lite smaklöst. Och de tror inte att jag skulle klara av det här. Eftersom jag är vegetarian då. Jag tycker om min mat. Alla mina vänner och familj tycker om min mat. Så att om de då inte tycker om det så... De behöver inte komma och äta på min restaurang sen i framtiden. Lite smaklöst kanske. Hej. Vad heter du? Jag heter Adam. Jag har en dröm om att vinna 3 stjärnor i Guide Michelin. Så jag tror att det här kommer bli en bra start på den här drömmen. Är du seriös när du säger sådär nu? Ja, det är jag. Ja. Vad är det gröna vi får? Körvel. Det passar väldigt bra till köttbullar. Vet du vad det heter på franska? Körvel. Jaha. Bearnaisesåsen är inget bra, vet du. Det är en skumsås med ytterst lite smak. Okej. Okay. De här tomaterna som ligger här, var kommer de in i bilden? Ja, de ser inte varit där egentligen.
Nej, ta bort dem då. Ja, bort dem. Oj. Lammfärs. Mm. Och lingon. Mm. Ingen bra kombination. Inte. Nej. Nej, okej. Det är katastrof. Det är det. Ja, det är katastrof. Det är bindgarn här också. Oj. Jag ska inte vara. Mitt svar är nej. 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 På den där tallriken så är alla detaljer fel. Det där duger inte i den här tävlingen. Tyvärr. Det känns hårt för att jag trodde jag hade gjort ett bra jobb. Jag har fortfarande kvar ambitionen att vinna 3 stjärnor i Guide Michelin. Ja, ja. Då får vi väl gå hem då. Ja, det är så. Mitt namn är Megan Lynch och du kanske hör från det att jag är engelsktalande, kommer från Australien. Jag tror att juryn skulle tycka om den här för att det är annorlunda. Jag tror att det är många rätter som kommer här idag som är maffiga. Väldigt bra, men väldigt maffig. Och den här är väldigt fräsch. Så det blir som en sorts paus från den resten. Så även om jag inte kommer vidare, de får en liten smakupplevelse. Vad ska du bjuda oss på nu då? Det här är en rätt som heter Bo Luc Lac. Och den är en vietnamesisk rätt som är en fusion mellan fransk peppersteak och vietnamesisk kryddor, kan man säga. Det blir en party i munnen, kan man säga. Härligt. Det är ju det här med koriander, va? Man älskar eller så gillar man det inte alls. Det är bra med den här rätten för att... Det här, det gifter ju sig, den här typen av mat. All right. Tack så länge. Man kan tycka att det är ganska enkelt att göra ett sånt här salladsblad som man fyller med lite grönsaker, mynta, koriander, dressing och så vidare. Men det är ganska svårt faktiskt att hitta balansen. Och det har du lyckats med. Man vill bara äta fler och fler och fler hela tiden. Det blir som ett gift. Ett bra gift. Jag tycker det var jättegott. Jag gillar inte koriander egentligen, men i den här kombinationen har du lyckats. Det har varit ett party i munnen verkligen, som du sa. Det känns. Det känns i hela kroppen faktiskt. Men mest hjärtan liksom. I Sveriges mästerkock efter pausen. Nu är jag här igen. Nu är du här igen. Vad trevligt. Vem fan har lärt dig att vräka i så mycket socker i rödvinssås? Är du Per? Ja. Ah, mamma. Nästan är din klass. Där har man mycket att lära. Fantastiskt. Det där är ett fynd. Sveriges nya mästerkock ska utses. Och för alla amatörkockar i Göteborg så finns fortfarande chansen att lägga vantarna på ett förkläde. Jag ska laga en hjortinnefilé. Vad säger jag? En hjortinnefilé med palsternackspuré. Jag heter Sara Manius. Jag är 21 år och kommer från, eller jag bor i Stockholm. Jag går på danshögskolan på en dansutbildning för modern dans. Jag har dansat sedan jag var 11 år och jag har dansat allt möjligt. Jazz, modernt, street, ballett. Det som jag har fått med mig från dansen är att det är verkligen viktigt att visa att man vill och ta för sig. Får jag smaka de här? För att komma någon vart. Och det är lite samma som i kockbranschen känner jag. Att man, om man verkligen vill jobba på de här toppkrogarna, då måste man ju ta för sig och bli duktig som fan. Lite surt. Ta i lite socker. Måste bara få lägst in kontroll här, känner jag. Man kan säga att dans och matlagning är ganska likt på ett sätt. För det är väldigt konstnärligt. Som att lägga upp en tallrik kan vara som en föreställning. Och sen är det en presentation som man vill ska vara väldigt bra.
Oj. Det är helt okej. Okay. Lägg er ovanpå det bara så. Titta så fint det blev så. Oj då. Titta. Har du sett på Mobergs på matprogram? Jag har väl det. Fast det är inte där jag har tagit ifrån. Nej, det tror inte jag heller. Det har aldrig förekommit nämligen. Det är du som har startat hela den grejen. Det var du som sa det där med 87. Att det var så himla 87. Ja, men det är det ju. Per minns 87, det var en storhetstid. Ja, precis. Är du sugen? Ja, väl alltid. Vem fan har lärt dig att vräka i så mycket socker i rödvinsås? Jag svär nästan aldrig i tv, men jag blir så irriterad. Ja, jag förstår. När duktiga människor, du är ju duktig, tar i så. Och du ska få chansen att gå vidare i alla fall, så jag säger ja. Men snälla. Ja, du. Om man ser till helheten. Mm. Så var det skitbra. Ja. Tittar man på detaljerna. Det var nog ganska bra också. Jag kommer säga ja. Är det sant? Oh, måste få syka det lite grann bara. Shit alltså. Oh, shit. Jag trodde inte att det skulle vara så här bra som det gick. Gud, det var du som tyckte du att det var bra. Nej. Shit, jag kanske kan det här. Jag har ändå en talang. Jag är en väldigt aktiv person. Jag pluggar på Chalmers, läser industriell ekonomi. Sen så läser jag lite extra på Handels nu. Sen så håller jag på att idrotta mycket. Jag spelar hockey och sen så håller jag på med lacrosse. Som inte så stort i Sverige, men det är på uppgång. Jag började spela lacrosse när jag var i USA som utbytesstudent. Spelade med mitt high school-lag. Sen kom jag tillbaka till Göteborg och började spela här. Jag tycker om lacrosse väldigt mycket för att det är så fysiskt. Det är väldigt intensivt. Det smäller på ordentligt. Nu... När jag flyttade hemifrån så blev det ju så att jag helt plötsligt fick laga mat. Och många studenter tror inte att det går att laga god mat med få pengar som en student ofta har. Så med min rätt som jag tänker laga för juryn så ska jag motbevisa detta genom att servera en tallrik för runt 20 kronor i tillverkningskostnad. Lycka till! Och förhoppningsvis så blir smaken också fantastisk. Vad skulle du bjuda oss på då? Jag har fyllt kycklinglårfilé. Så jag har benat ut kycklingben. Så det är fyllt med stekt fläsk, timjan och lök. Som student så försöker jag laga rätt billig mat. Den här tallriken kostar knappt 20 kronor. Vinet, vad kommer det in i bilden? Det är för att det är lite fest idag så tänkte jag att jag bjuder på ett litet rånmid. Lite muta till med juryn. Så kan man se det. Vi är ju i alla fall i Göteborg, mutornas huvudstad. Ja. Tack för vinet. Tack. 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 Då är det så här va, att var det 20 kronor den här tallriken kostar? Runt där i svängarna. Mm. Perfekt, fantastiskt. Det är ett fynd. Du är jätteduktig. Kycklingen lagom stekt. Grönsakerna jättesnyggt skurna och lagade. Svampstuvningen är super. Ja, jag vet inte. Jag kan inte
komma på något mer att säga egentligen. En full träff, det är bara applådera. Du är vidare. Genialiskt att alltså använda just den delen. Bra 20 finish. Kronor för en proportion. Så där skurit grönsakerna. Ja. Riktigt snyggt. Är du Per? Ja, man, nästan i din klass. Där har man mycket att lära. Ja. Det där skulle du ha i ditt program, tycker jag, sådana grönsaker. Ja, jag ska bara lära mig lite. Gott. Grattis. Tack. Kommer jag gå hit. Och så kommer jag gå hit tillbaka. Yes. Nu är jag här igen. Nu är du här igen. Vad trevligt. Man känner helt klart av din passion för det du gör. Det är beundransvärt att man känner så mycket för några morötter som du gör. Som helhet så var det en grym soppa. Tack. Mycket godare än på många, många restauranger. Vad roligt. Att jag kommer säga ja också. Ja, det är inte något uttal om att du ska vara med i tävlingen. Ja, jag tyckte det var jättegott också. Full träff. Grattis. Jag tror att du kommer gå hur långt som helst. Välkommen till tävling. Tack. Uttagningarna till Sveriges mästerkock är över för i år. Och från Göteborg plockade juryn med sig hela 15 lyckliga talanger. Trevligt att träffa er. Detsamma. 19 år. Ja. Tack så mycket. När jag var 23 var jag köksmästare på en av de största krogarna. I hela världen. Nej. Fyra år på mig då. Har du inte bit att gå? Vi har fått med oss otroligt många duktiga härifrån. Fler än förra året. Och det känns som att nivån är mycket, mycket högre också. Så det kommer bli otroligt spännande att se hur de står sig mot de som vi hittade i Helsingborg, Umeå, Stockholm. Det kommer bli sensationer, tror jag. Redan imorgon börjar slutkvalet. I det skedet vi är nu så är det väldigt svårt att säga vilka som kommer gå riktigt långt i den här tävlingen. Det finns så många som har kapacitet och talang för det. Så det är verkligen de närmsta tävlingarna i nästa fas i den här tävlingen som kommer att avgöra. Nu kommer du in och få ta del av fantastisk utrustning, hur mycket råvaror som helst, och det blir ju ett race. Nu blir det åka av oss. Nu måste de verkligen bevisa för sig själva och för oss att de har den här tävlingen att göra, för det kommer bli jävligt tufft i år alltså.